fun fact. Sidewinden är näst manöverbara skeppet i hela spelet. Ja. Den är svår att uppgradera. Jag har haft lite problem att uppgradera så att den verkligen är liksom maxad. Det är svårt att hitta en ordentlig guide för alla typ, ja men skit i Sidewinden, går vidare. Han är dangerous under som jag... Fan, jag tar chanser. I have no idea. Men ska vi hoppa ner till rummet där nere så vi inte blir störda heller? Så inte vi som streamar stör de andra. Yes. Kan någon dra ner mig? Jag är i combat just nu. Aspect Explorer. Wanted. Finns det något mer skit här? Fan. Aspect Explorer. Wanted. Yep. Insufficient permissions. Insufficient permissions. Va? Aha! Då får jag göra det då. Det är för dålig. Channel switched. User joined your channel. User was moved to your Yay. Channel. User was moved to your channel. Yep. Jo, men Slayern hade väl förlorat sin också innan. Jag tror det är för att det var serverbyte. Alltså TS, det är ju nya. Ja. Ja. Ja, nej men det var ju serverbyte. Alltså det är ju ny TeamSpeak, så jag tror det har med det att göra. Så det är bara att kolla med dem så fixar de. Ja, det borde det vara som jag hör fortfarande. Jag är tillbaka, så jag ska bara pausa. Det är ingen som lyssnar på mig i alla fall. Awesome. Frameshift charge detected. Hello? Jag har rätt mycket elite själv. Det här går inget att ha. Tack så gott. Är Harry in bakom öron? User was moved out of your channel. Oj, oj, oj. Pontus. Ja. Den videon här. Ja. Varför jag älskar Base Engineers.
med min kobra i alla fall. Clean. Ah, man. Ja! Ja! Oh, känns shit. Att det är dags så... Ja. Holy shit. Wow, åkte ner i backen. Marken åt upp den. Vi nice. Gör så en liten stund. Pinky. Frameshift drive charging. Så. Weapons off. 4, 3, 2, 1, engage. Den där är stor. Den, weapons den off. Åh, den anaconda till och med. Gött. Alla ute. Jag är ute nu. Ja, då kör vi. Har du en anaconda här ute eller? Jag fick ett... Vad fan? Wing Icon 3, Lord Drakir. Lord Drakir. Ja. Frameshift drive charging. Ready to engage. Ska vi in dit igen eller? 4, 3, 2, 1, engage. Jo. Vad kommer jag skjuta på den då? Ja. Det då? Ja. Ja. Martin pops hold the gate. Ah, shit, det är alkohol. Ah, ja. Vad kan du göra? Forward only kan du sätta på den. Okej, är den out of range? Är du för nära så kan det bli ett problem också. Nej, men det kan vara att du är för långt bort helt enkelt. Jag vet inte. Lel. Ja. Mm. Han är körd nu här. Target destroyed. Hör på att jag har slut på honom nu här. Vi går upp till nästa grej. Åh, tack då. Kom som serverad. Mm, trevligt. Jag är pulslaser istället för... First laser. Target shields offline. Om jag nu har så lite ammo så gör jag så här. Nej, miss. Jag använder mitt skepp som ammo, det går ut. Full cap. Men precis, vad kan du göra? Gör bara! Det är bara det att du får väl ingenting för det, om du inte skjuter något skott. Nej, men jag kan ju skjuta med laser bara, jag har ju små laser så. Jaha. Ja. Ja. On it. Nu Mark Robertson, det är en ving 4-4. Ja. Tycker det att göra då. Target shields offline. Håll
låg på den här hastigheten så blir det jättelätt att manövrera. Där dog ju, där dog den här, när jag har fått en target destroyed. Nästa. Ja, han som är där. Jag får träffa dig på de två stycken, en Imperial League. Nästa. Oh, jäklar. Target destroyed. Åh, fy fan vad coolt. Släng, oh my god. Jag skjuter på en anaconda nu. Jävlar. Vet du vad som händer när jag skjuter mot powerplanten? Nej. Jag ligger så nära så att jag ser det hända framför mina ögon. Sånt jävla hål. Det är bara bam, target shields offline. Och grejer. Så det är ett öppet hål där nu. Ner cool. Till de inre komponenterna. Den andra kommer. Ja. Jävla tufft. Target destroyed. Money. Nej. Flipper. Dit vill jag. Wanted. Går i wing. Och vi har en asp scout där som är wanted också. Ja, det är de två. Skynda på hur vi vill ha. Kom igen då, bitch! Kom igen då! Usch! Tog inte ens hela. Tog inte ens halva kvällen, fan. Nej, det drog ner han så jävla. Han byggt min som en fucking pansarvagn, fan. Det är när. Det var den. Target destroyed. Det var nästa. Hammer. Färdedans har jag. Kom. Ja, ja. Target shields offline. Lord. Nice. Ingen vill ha blivit blivit. Shields offline. Under attack. Module malfunction. Skjutit på clean. Någon har skjutit på clean. Power plant capacity exceeded. Hull integrity critical. Ja, det är eject. Om det är det som skjuter på clean. Eller det är ingen bra det. Som skjuter. Jo. Hur mycket har ni samlat? Ja. Alltså, Drakin, det är, i och med att du är så låg tier, om man ska säga, jag har så kan du åka oftare än vad de andra gör. Och sen är det att om ni har ett område som ni har god seed i, så ska ni åka liksom omlott så att någon alltid är som... Liksom. Det, ja, men vet du, Drakiren kan åka oftare bara för liksom säkerhetsställa att han får in pengarna. Ska vi ta den här Ferdelansen eller? Ja, vi är på en annan här. En ja, den är jävla. Ja, vi kan ta färdig. Han är ju fan clean, va? Nej. Ja, tänkte. Tänkte när jag sköt på honom så hade någon annan markerad som stod clean på. Jag bara, va? Ja, han är clean. Det var... Oh, men hjälper ni till med färdig lansen? Alltså har ni typ två stycken färdig lances eller någonting? Eller så här, alltså någonting som ger typ 180 000 så dödar ni någonting som ship released. Engines engaged. 30 000. Då kan du åka in och lämna det liksom så här. Det är två kills liksom. Okej, jag blev skjuten. Jag byter target. Som nu till exempel med mitt skepp som jag har, i och med att jag har ju de finanserna jag har, men rebuy-kost på mitt skepp är 177 000. Så att jag åker inte iväg förrän jag har typ 2 miljoner att lämna in. Yep. Eller ammunitionen tar slut, är det väl i detta fallet i och med att jag har multicannons. Alltså för helvete, jävla Viper, jag kan inte göra någonting mot dem. Bostationen, du är snabbare. Men vad fan? Scan detected. Jag skulle ha mig, men det gick fan inte. Fan, har vi kanoner den här jävlingen?